Hej och välkomna till veckans avsnitt av Pravda. Det börjar ju närma sig jul nu och många är kanske lediga under den här tiden, och då tänkte vi kanske tipsa om film man kan titta under julen. Vi ska summera filmåret som har varit, och till vår hjälp har vi Gunnar Bergdahl, kulturchef på Helsingborgs Dagblad. Välkommen hit. Tack så hjärtligt. Ja, Stefan. Fint att ha dig här som alltid. Ja, och du ser väl nu till att jag har pimpat, julpimpat för studio. Du är inte bara sekund den här veckan. Nej, utan lite Lulu Carter. Exakt. Ja, underbart. Alltid önskat att få vara Lulu Carter. Ja, och det är nog många ström. De är giftiga de där, det vet du vad. Ja, alltså man ska ju inte tugga på dem. Nej, alltså, och vi har inte någon hemma eftersom vi har hund. Så att, Jaha, ja. Så pass. Ja då. Ja, omtänksam herre. Gunnar, vad har du att säga om filmåret? Det är ju ganska, ja, ett år är ett stort, och jag menar, pratar man bara Sverige så är det ju 35 långfilmer som har gjorts. Och, men jag är ganska belåten faktiskt. Brukar du inte vara det? Nej. De flesta tycker nog att jag är ganska gnällig om mig. Men, men, och det är ju lätt att... Men pratar du svenskt filmer nu eller internationellt? Nej, pratar jag om svenskt. Jag tänker det ligger ju ändå närmast. Och i det här fallet så har det ju varit så fantastiskt att... En film som verkligen har spelats in i så nära man kan komma här i Bjuv och Nyvång och alltihopa är ju i mina ögon en helt enastående bra film. Den här Gabriela Pichles Äta, sova, dö, och som fortfarande går på repertoaren. Så att, och hela den, alltså den filmens energi och sätt du, att berätta... Vad är det som är så bra med den? Ja, den skildrar ju ett... Den drar ju undan en slags... skynke från de officiella bilderna av Sverige, skildrar människor idag. Men gör det med en sån här, ja, det gör det med sånt hjärta och med sån humor och en sån känsla, så att det, man blir ju alldeles, jag blev alldeles upplyft faktiskt. Jag har inte sett en så bra svensk film på åratal faktiskt. Oj, det är det som har gjort lite såna paralleller med Bo Widerberg. Ja, alltså, är det korrekt eller? Ja, det tycker jag absolut att det är. Det är ju just den här, alltså att man vill ha lite riktigt liv, så att säga. Alltså saker och ting som man kan känna igen sig i som en människa i, levande i Sverige 2012. Alltså lite förbi det här studiogrejerna och specialeffekterna och allt det där. Men det är där som ändå har det där nerven och engagemanget och empatin och sånt. Rätta mig om jag har fel här, men det var inte det, den här filmen där de hade jättelång casting, därför att många av dem är inte skådespelare. Jo, precis. Det är precis. Ja, och det är ju väldigt likt Widerberg just också. Han jobbar ju väldigt, väldigt gärna med människor som inte kom från Dramatens stora scen och skulle deklamera sina repliker. Men märker man inte så att det är gud, som brister alltså, det i dåligt skådespeleri? Det finns ju scener i den här Äta, sova, dö som är så smärtsamt underhållande. Nej, men det finns det här med jobbcoacher, och det sitter ett gäng som har fått sparken från den här lokala industrin här. Och sen ska de få coachning då, och innan jävla högtalare hör man liksom entreprenörer i Skåne, framtidsbla. Och sen skildras den här helt hopplösa i en mening situationen, men där ändå finns en sån mänsklig solidaritet och styrka i det hela, så att man blir ju liksom, ja, alltså verkligen tårögd. Årets bästa svenska, eller? Absolut, i mina ögon, helt klart. Något film. Annat bra? Oh ja, det finns det som är spännande. Det har ju varit alltså inte väldigt, särskilt hösten skulle jag säga. Säkert har ju många sett den här Palme-dokumentären som man kan diskutera ganska mycket om, men jag menar, det är ju helt fantastiskt att 200 000 människor går och ser en svensk dokumentär för på bio. Visas på TV nu under julen. Det är en längre version i tre delar, vilket är också väldigt kul. Jag tror man får säkert en miljon publik då. Men det är en intressant film, väl värd att diskutera, men sen finns det fler. Själv är jag väldigt svag för Jesper Ganslands Blond, som jag tyckte var en... Där som om Widerberg steg upp ur Gabriela Pichles film, så plötsligt har vi liksom en liten Bergman på gång här som skildrar, ja, men skildrar relationer i det här, i ett väldigt laddat och lite oförutsägbart kammarspel. Det är ju tre döttrar som kommer hem till sin gamla mamma, och sen de här relationerna där emellan där. Ja, och sen på ett sätt som verkligen var eget. Och jag blir lite nervös när hon är med, Carolina Gynning, nej. Mina fördomar. Ja, men är hon bra eller? Jättebra, jättebra. Alltså med film är det ju så här, om man tittar på mycket film
och det gör jag faktiskt. Jag går rätt mycket på bio. Ja, det får vi hoppas. Ja. Jo, men alltså så är det. Va? Jag skriver om film och så här, men också har haft, eftersom jag har jobbat länge med film innan jag var på HD, så blir det ju så. Det får man ju erkänna att man blir, alltså väldigt många filmer är ju som att åka ettans buss i Helsingborg liksom, och nu ska den stanna här, nu stannar den och sen händer det och sen, ja, man vet precis, de här enkla dramaturgiska reglerna gör ju att det blir ganska tråkigt faktiskt. Men, ja, men kan inte du bara liksom koppla bort det, ge dig kan hem? Kan inte vara skönt att åka buss? En sån riktigt fet amerikansk action-smacka. Jo, det kan det vara, men man måste säga att jag ändå uppskattar mera det här lite oförutsägbara och det man inte har sett förut. Alltså, det är det man verkligen tycker är lite fantastiskt. Vill vi ha ett exempel på en sånt riktigt plattfall då? Vad är det som är åka buss? Har du sett någon sån film i höst eller år? Åka buss, jag menar, ska man ta de värsta? Ta den där andra Hamilton-filmen, men då är det mer åka skottkärra, alltså på väldigt ojämnt underlag. Alltså det är så illa? Ja, det var så riktigt. Men alltså, Persbrandts kropp då? Ja, men det... Den ska ju vara rätt omtalad. Det gick, ja, ni gick hör inte ju själva var ni sitter. Ja, det är ju... Nej, jag tyckte att det var något av det mest brutalt dumkommersiella jag sett på väldigt länge i svensk film. Men så är ju film och andra kulturuttryckningar. De är ju saker och ting samtidigt. Men jag tycker man måste nämna Call Girl också. Den här hösten, om man pratar svenska filmer som verkligen har, och den har ju satt igång, den kopplar ju dessutom och samtalar kan man säga med Palme-dokumentären, eftersom det har blivit en diskussion då kring det porträttet av statsministern i Call Girl som köper sex av minderåriga. Hur tycker du att det har drabbat film? Har det skadat filmen? Ja, det tycker jag. Det tycker jag absolut. Ja, jag tycker det verkar. Jag tror att det hade nog varit bättre för filmens grundläggande idé att man inte hamnar i den här diskussionen nu, vilket nu har den blivit anmäld av Mårten Palme, och det kan jag förstå. Några utländska som har dukit ut eller på ett eller annat sätt? Ja. Har vi redan passerat? Klockan går. Har gått iväg. Så att jag tror att vi ska gå till den här. Ja. Tomten och far till alla barnen, Gunnar. Vad tycker du om den? Ja. Är det en favoritfilm? Nej, det är det inte. Det ska du se den igen? Nej, det ska jag inte göra. Men jag vill minnas att det är Kjell Sundvall som gjort den. Ja, just det. Ja. Nej, den var inte någon, men jag tyckte att den var en sån lite skrikig. Vad rekommenderar du för julfilm om man inte ska se den här då? Vilken kamera är igång här? På mig? Den är den. Den? Ja. Du är så. Nämligen Fanny och Alexander såklart. Det är ju liksom julfilmernas julfilm. Och, innan vi gick in här i studion så sa jag det till Linda att Gunnar kommer ha den som sin favoritfilm. Jag lägger omedelbart till. Det är lite som att köra ettans buss faktiskt. Ja, men jag lägger till en till då. Och det är, tack och lov i min lilla familj så är detta en tradition, och det är ju Karl-Bertil Jonssons jul. Den är fin. Ta från de rika och ge till de fattiga. Vad tänker du, som jag har gjort de senaste åren, så ser jag alltid Bad Santa med Bill Bob Thornton som komplett galen tomte. Kriminell dessutom. Och du själv då? Vad finns det kvar till mig nu då? Balletten. Kan man få titta på den? Beatrix Potter. Den får du Djurbaletten, den tycker jag är fin. Ja. vi ska prata vidare med Gunnar om det kommande året som går också. Det vill man ju inte missa. Så att gå in på hd.se och kika vidare. Och ni som inte har lust med det, vi syns om en vecka. Hej då! Och god jul!